De är otroligt tuffa mentalt, klagar aldrig, är beredda att träna hur hårt som helst. Plus att det naturligtvis finns en massa grundtalang och många som spelar. Och sporten växer ju, vilket är roligt. Förbundet har förstått vikten av att ha en väldigt, väldigt bra verksamhet också på dam- och flicksidan. De vill verkligen någonting med damfotbollen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Med 2 år i Indien är Thomas Dennerby en del av Indiens allt seriösare satsning på fotboll. Just nu tränar damlandslaget hårt för att ta sig till kvartsfinal i asiatiska mästerskapen, vilket skulle kvalificera laget till VM. Lyckas de med det blir Thomas den första tränaren att ta ett indiskt fotbollslag till världsmästerskapen. Nice save. Good save. His experience and you know, the knowledge that he brings with him is extremely vital for this young team. I mean, he's very kind, he's very understanding. So that for players changes everything. We can see that he works as much harder as we work on the field. We feel like that is very motivating for us. I Indien har fotboll traditionellt befunnit sig i skuggan av nationalsporten cricket. När de här spelarna som är mellan 16 och 30 år växte upp var det allt annat än självklart att spela fotboll, speciellt som tjej. Men i takt med att resultaten förbättrats har sponsorpengarna ökat, liksom publikintresset. You know, not having people back you up was really hard and it took a lot to, like, you know, not give up along the way and to keep fighting for a dream that I believed in and not anybody around me could see that. You have to push through. I think that's what makes the girls the strongest, because once we are committed and we're you know, we have a target in our mind, nothing can stop us. That's what I've done all my life, and I think to follow your passion is not easy. It's just, you just have to be really committed and mentally really, really strong. Före detta svenska landslagsspelaren Jane Thörnqvist har en viktig uppgift att hjälpa spelarna att bli mer kraftfulla. De flesta väger mellan 50 och 55 kilo, vilket gör det svårt i närkampsspelet när man möter betydligt större spelare. Vi mötte Brasilien för inte så länge sedan och de tjejerna var ju huge, liksom. De vägde säkert 15-20 kilo mer. De flesta är väldigt kvicka och snabba, och det ska vi verkligen ta vara på. Inför mästerskapet är det viktigt att ingen smittas med covid, och i nästan ett halvår har spelarna befunnit sig i en bubbla där de bara träffar varandra. Och livet kretsar kring träning, vila och måltider. Our aim is much bigger than just the AFC Asia Cup. You know, we've seen the history of women's football in the US, how the World Cup, when they won the World Cup, it transformed women's football in the US, same in Sweden. So we know that this is probably our opportunity to really bring that wave of change towards women's football. De tränar även på kvällstid eftersom det är då de har matcher under mästerskapet. Men de här spelarna är vana att anpassa sig. De kommer både från fattiga och rika familjer, från enorma storstäder och små bergsbyar. Alla har de spelat sig upp genom distrikt- och delstatsturneringar för att till slut upptäckas i en tuff konkurrens. Med 1,4 miljarder invånare så är Indien som en hel kontinent. Bara i det här damlandslaget så kommer spelarna ifrån 10 olika delstater och pratar ännu flera språk. Marie! We are not just representing ourselves and our states, but we're representing the entire generation of young girls who want to become like us. I think that's what unites us, that the fact that it's not just, we're doing it not just for ourselves and for this team, but for the entire generation of young girls who are coming up. But when all of us are together under one roof, we eat the same food, we talk in one language, we're playing together, so I feel like, you know, there's like unity and diversity. Nästa morgon är det upp tidigt igen och iväg till planen för intensiv träning i 30 graders värme. Men med en historisk möjlighet framför sig är det inte svårt att hitta motivationen. It means everything for me to be here. We haven't played World Cup ever, and we want to qualify, we want to play, because I know and we know that our, like, you know, the team, the country is capable of doing this, so much of talent. I know that in the future India is going to dominate and be one of the strongest teams, probably women before the men's team. But I hope we can do that while I'm still playing. I mean, that's my dream. Mycket av inspirationen kommer just från det här. Drömmen om att komma ut, ha kvalitet för att spela i en bra liga i Europa. Och om det sker så kommer det också hjälpa till
att motivera fler unga tjejer att kämpa när man får de här som förebilder. Hey, hey, hey.